Laban och Labolina 1. Det var en gång ett slott som hette Godmorgonsol. Och i slottets källare bodde en spökfamilj. Det vet jag alldeles säkert. Spökfamiljen bestod av mamma och pappa och baby. Spökbabyn låg i en vagga som hans pappa legat i för mer än 300 år sedan. Spökbabyn hette Laban. Hans mamma tyckte att han var den vackraste baby som fanns. Och hans pappa var mycket stolt över honom. Åh, vad skönt det ska bli när den här lille växer upp och kan spöka istället för mig. Inte en enda natt på 300 år har jag varit ledig. Varenda natt har jag sprungit runt och stönat och rasslat. Men du, lille Laban, du ska bli ett riktigt hemskt spöke när du blir stor. Labans pappa började redan vid vaggan att lära honom stora spökstönet. Så här, Laban, ska du låta. Förstår du det stora spökstönet? Och så här låter värsta rasslet. Lille Laban lyssnade noga till allt som hans pappa lärde honom. Men han hade fasligt svårt att härma ljud. Det enda ljud som han fick riktigt beröm för, det var ett råttpipljud. Pip, pip. Pip. Bravo, Laban. Heja, du kan ju. Ja. Men med det där pipet kan du ju på sin höjd skrämma minsta kattungen. Pappas spöke blev ganska orolig. Åren gick och Laban växte. Han blev ett rart spökbarn som följde sin mamma överallt. När hon malde kaffe på sin kvarn hjälpte han henne att fylla på bönor. Mamma, får jag hälla nu? Ja, men häll försiktigt. När hon kärnade smör hällde han grädde i kärnan. När hon bakade bröd fladdrade han upp i taket och trädde brödkakorna på stången. Ja, men han borde väl träna sig till att bli spöke istället. Men allt blir säkert bra, bara han får träna uppe på slottet. Laban, du får följa med mig upp på slottet i natt. Det var en mörk höstnatt. Full av ugglehuhu och fladdermöss. Lille Laban tyckte att det var kusligt. Pappa, jag har glömt en sak. Tyst nu. Vi har ändå inte tid att gå hem. Ja, men det är en väldigt viktig sak. Vadå? Min ficklampa. Men min son, inget riktigt spöke använder ficklampa. Ja, men... Lille Laban suckade och höll pappa riktigt stadigt i lakanet. Pappa, finns det spöken här? Nej, men snälla lilla Laban, det är ju vi som är spöken. Inte är du väl rädd för dig själv? Skynda dig!
Vi måste stå bakom stora ekdörren på slaget 12. Nu kommer strax kungens portvakt på sitt nattrond. Tyst. Nu kommer han. Lyssna nu, så ska du få lära dig hur man skrämmer portvakter. Hör bara här nu. Vad rolig han såg ut. Snart kommer drottningens kammarjungfru för att titta till lillprinsen. Då du, Laban lille, får du visa vad du lärt dig av far din. Räcker det om jag säger bu? Nej, du skrämmer ju inte en mygga med det där lilla buet. Bättre kan du allt. Här får du låna mina kedjor att skramla med. Vad tunga de är. Hur ska jag kunna skramla med så tunga kedjor? Gnissla med tänderna som jag har lärt dig. Laban försöker att gnissla med tänderna. Det går inte. Pappa, jag kan inte. Jag har tappat mina framtänder. Jag har inga tänder att gnissla med. Du får prova med stora spökstönet istället. Skynda dig. Där kommer drottningens kammarjungfru. Nu gäller det. Så gräsligt förargligt. Där stod han i sin vitaste spökkostym och skulle skrämma människor. Så kommer det ett ynkligt litet hick istället. Vem där? Nu ska jag skrämma dig. Laban svängde kedjorna för att få fram ett fidras. Men han hade otur igen. Kedjan fastnade i hans ficka. När han ryckte upp kedjan följde mycket smått och gott med. En trådrulle, 2 rostiga spikar, 6 runda stenar, 1 plattsten, 1 glasbit och en ledsen snigel rullade ut på golvet. Allt hamnade mitt framför den förvånade kammarjungfrun. Jag vet nog vem det är. Det är lillprins Bu som har vaknat och vill busa med mig. Hon tog ett steg framåt, drog upp ekdörren så att hon kunde kika bakom den. Och vad tror du att hon fick se? Pappas spöke och Labans spöke? Nej du. Pappas spöke hade gjort sig osynlig så fort kammarjungfrun hade tagit ett steg framåt ekdörren. Han var redan på väg hem till mammas spöke för att berätta hur misslyckad lille Laban var. Kvar stod en bekymrad liten Laban med sin kedja. Helle dodane mig då, vilket gulligt litet spöke. Kom med mig lille vän, du blir minsann något att visa för kungen och drottningen och lillprins Bus. Hon lyfte upp Laban på armen. Han var lätt som luft. Det är ju alla spöken. Och fastän klockan var över 12 och det var mitt i natten så väckte hon upp hela slottet. Kom, kom! Nu får ni se vad jag har hittat. Ett riktigt spöke? Nej, vilket trevligt litet spöke. Han kan väl få sova i mitt rum? Ja, visst får han det. Lille Laban stannade kvar hos lillprins Bus. Han ville inte vara ett spöke. Han ville mycket hellre leka med sin lekkamrat. Vad ska vi göra idag? Vi kan väl leka med din boll? Och hela slottet god morgon sol skämde bort dem. Men då de tyckte att alla kammarjungfrurna blev för besvärliga, pep lille Laban som en råtta. En mus! Och då blev alla förskräckligt rädda för honom.
Förut hade inte Lillprins Bus haft några kamrater. Och inte Laban heller. Nu när de hade träffat varandra hade de så skoj. De lekte tillsammans hela dagarna. På kvällarna och på natten sprang de iväg ner i slottets källare och hälsade på Labans mamma och pappa. En kväll när de kom ner hörde de ett konstigt ljud från spökmammans och spökpappans våning. De är främmande. Vad konstigt det låter. Vem kan det vara? Nej, det är inget främmande. Det är bara mamma och pappa. Men titta, det är ju Laban och Lillprins Bus. Jag måste visa er någonting. Du har fått en lilla syster, Laban. Titta, så söt hon är. Väck henne inte bara, för hon låter så förskräckligt. Var det hon som tutade och lät förut? Ja, det var det. Var det hon som snarkade också? Ja. Hon är fantastisk på att låta. Det blir nästan för mycket ibland. Säg inte det. Tänk på vad hon är duktig på att härma ljud. Vad heter hon? Hon heter Labolina. Just då vaknade Labolina. När hon såg Laban blev hon så glad så hon började skratta. Men det var inget vanligt skratt. Det rullade runt och dånade i hela källaren. Laban hade aldrig hört ett så stort skratt från en så liten förr. Så ja, lilla Labolina. Labans mamma tar upp Labolina och Laban får hålla henne. Då var hon tyst och lät som en vanlig baby. Åh, vad skönt att hon håller tyst. Nu kan jag äntligen få sova. Men vad bra att vi har fått ett barn som låter ännu hemskare än spökpappa. Laban och Lillprins Bus tittade på varann. Och båda tänkte på vad roligt det skulle bli att ta med Labolina upp på slottet. Men först måste hon bli större. Mycket större. Thank you.
Laban och Labolina 2. Här är slottet Godmorgonsol. Och där bor spöket Laban, lillprins Bus och Labans lilla syster Labolina. Kommer du ihåg Labolina? Hon var en märklig liten spökflicka. När hon var baby skrek hon högre än alla andra småbarn. Ibland skakade hela slottet när hon lät. Och ingen mer än spöket Laban och lillprins Bus visste vad det var för ljud. När hon blev lite större och lärde sig krypa och gå, Laban! Laban, jag är här! Hej Laban och Bus! Och springa var Laban och Bus ofta ner i källan och lekte med henne. Labolina kunde härma alla ljud. De visade henne fåglar. Och snart lät Labolina som... en gök. En uggla. Hon tyckte det var roligt att låta som stora djur också. Ett lejon. En gris. Olika maskiner lät skojigt, tyckte Labolina. Ångbåt. Helikopter hade särskilt roliga ljud. En dag när mamma och pappa spöke var på spökkurs i stan skulle Laban och Bus passa Labolina. De tog med Labolina upp i slottet. Du måste vara alldeles tyst nu så du inte skrämmer någon. Jag ska vara alldeles tyst. De lekte ta fatt i slottets gångar. Här är jag! Det tyckte Labolina var så roligt, så hon började i alla fall låta på alla möjliga sätt. I köket stod kokerskan och rörde hjärtsoppan. Då hörde hon något konstigt. Hjälp! Ett tåg har kommit in i slottet. Kokerskan öppnade dörren. Men där fanns inget tåg. Bara Bus och Laban och Labolina. I syrummet stoppade drottningen och hennes kammarjungfru hålen i de kungliga raggsockorna. Då hörde de plötsligt något konstigt ljud utanför dörren. Vad var det? Hjälp! En ko har kommit lös i slottet.
Rädda oss! En ko! Då kom Bus inspringande med Laban och Labolina. Blev ni rädda? Såg ni kon? Nej, ko! Det har inte visat. Nej, här finns ingen ko. Drottningen blev så glad över att kon försvunnit, så hon bjöd på äpplen. Tack så mycket. Tack. Drottningen hoppade högt och tappade alla äpplena. Så förskräckt blev hon. Nu leker vi kolla gömma. Du, Laban, får stå bakom dörren och räkna. Nej, vi räknar ut vem som ska stå först. Ole Doldoff, Kinkel Annekoff, Koffe Bane Binke Bane Ole Doldoff. Du blev. Okej då. Jag räknar till 20 och sen kommer jag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nu kommer jag. Bus letade och letade. Äntligen hittade han Laban i linneskåpet, bland alla lakanen och handdukarna. Det var svårt att se Laban bland allt det vita. Var det inte ett bra gömställe? Jo, men var är Labolina? Ja, men var fanns Labolina? Labolina, var är du någonstans? Laban och Bus letade överallt. Inte här. Och inte här heller. På kungens kontor var det öde och trist. Var är den där ungen någonstans? Ja, var är hon någonstans? Någon susade förbi. Var det Tarsan? Åh nej, det var Labolina som hängde i ett draperisnöre. Hon svängde sig ut genom dörren. Nu har vi henne. Bus sprang efter, men Labolina var borta igen. Där kom pappa kungen. Han var på väg till badrummet. God morgon, kära barn. Kungen la handen på handtaget till badrumsdörren och just som han tänkte öppna hördes... Nej, men vad är det för något i mitt badkar? Hörde ni? Nej, men det är inte sant. Är det en ångbåt i mitt badkar? Ingen ångbåt här, pappa. Kom in du bara. Bus drog ut Labolina som gömt sig bakom en frottéhandduk. Vad länge det dröjde först ni hittade mig. Nu får du stå. Stå här i hörnet och räkna till 20 medan vi gömmer oss. Jag kan inte räkna. Men kom och ta mig om ni kan. Labolina smitt iväg. Laban och Bus letade. Nej, var är hon någonstans? Men ingenstans fanns Labolina. Då hördes rädda röster inifrån ett sovrum. Vad ska vi göra? Utanför en garderob stod fullt med folk. Vad ska vi göra? Äsch, det är inget lejon i garderoben. Han gick modigt fram till dörren. Men just då han skulle öppna hördes... Bus tvekade. Det låter så argt. Och stort. Det är kanske ett riktigt lejon. Akta er, öppna inte. Öppna inte.
Jag vet. Jag flyger upp och så öppnar ni dörren på glänt. Och så kikar jag in i garderoben uppifrån. Bara en liten springa öppnade det. Laban kikade ner. Jo, det är nog ett lejon i garderoben. Jag ser ett ljust, nästan vitt lejon. Stäng fort! Det är ett vitt lejon i garderoben! Nej, usch. Vi går, hörni. Vita lejon är sällsynta. Vi ringer brandkåren. Nej, jag vet. Vi ringer cirkusen. En sprang iväg och ringde. Alla stod tysta. Då hördes ett försiktigt krafsande. Lejonet måste ha krympt. Såg du ett riktigt lejon, Laban? Ja, jag tror att det var ett lejon. Det kan ju ha varit en vit katt också. Eller en vit lilla syster som heter Labolina. Bus ryckte snabbt upp garderobsdörren och ut trillade Labolina. Vad lång tid det tar för er att hitta mig. Jag blir jättetrött om jag får sitta i garderoben hela dagen och morra för att ni ska hitta mig. Åh, vad jag är sömnig. Då sa alla att det var klart att inte hade de trott att det fanns ett lejon i garderoben. Jag trodde aldrig att det var ett lejon. Jag var inte ett dugg rädd. Prins Bus pappa, kungen, brukade dansa lite varje dag. Han tyckte det var så skönt och roligt. Men just idag var kungen så ledsen. Hans dragspelare hade blivit sjuk och kunde inte spela. Och då kunde inte kungen dansa. Är det verkligen ingen som kan spela? Jag vill så gärna dansa. Laban och Bus försökte trösta kungen. Såja, pappa kungen, var inte ledsen. Såja, var inte ledsen. Du får ju dansa en annan dag. Men det gick inte. Kungen bara grät och snöt sig. Då sa Labolina. Men jag kan spela. Kan du spela dragspel? Jag kan allt. Hör bara. Så öppnade hon munnen och tänkte lät precis som ett dragspel. Han dansade och flängde runt och han märkte inte ens att Labolina lät som andra instrument. Flöjt. Piano. Trumma. Jul. Och Labolina lät så högt så hela slottet dansade.
Laban och Labadina, program 3. I slottet Godmorgon Sol bor spöket Laban och lillprins Bus. Spöket Labans pappa brukade ju spöka klockan 12 varje natt. Men en natt var det alldeles tyst i slottet. Inga stön, inget rassel. Ingenting hördes. Laban och lillprins Bus vaknade av att det var alldeles tyst. Kom, Bus. Det måste ha hänt min pappa något. Hör, han jobbar inte i natt. Nej, det är alldeles tyst. Vi går ner och tittar efter. När Bus och Laban kom ner i källan hörde de pappa spöke prata och klaga. Oj, oj, oj. Hur ska det gå? Jag mår så dåligt. Och se hur jag ser ut. Oj, oj, oj. Spökpappan var så ledsen. Han hade ändrat färg. Laban förstod inte vad det var för fel på pappan. Men Bus talade om att pappa spöke hade fått en helt annan färg. Han hade blivit röd. Röd som tomaten och jordgubben. Och som mina strumpor. Åh, vad är det med mig? Förstår ni vad det är för fel på mig? Du har fått en färg som heter röd. Heter den röd? Så förfärligt. Jag är röd sjuk nu då. Ja. Det är nog inget annat än rödsjukan. Men det går säkert över. Så ja. Du får ligga till säng så blir du snart bra. Labans mamma försökte klappa pappan. Men han ropade. Akta dig. Den kanske smittar. Och så gick han och la sig. Oj, oj, oj. Vad ska jag ta mig till? Det är måndag idag och jag brukar ju ha ett extra hemskt spökprogram på måndagarna. Oj, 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 oj. Laban och Bus tyckte så synd om pappa. Han som var så vit och fin annars. Nu låg han och såg ut som ett stort rött tält. Vi kan hjälpa dig. Säg bara var vi ska spöka så ska vi göra vårt allra bästa. Nej, det går aldrig. Tänk på vad dåligt det gick förra gången. Ja, men jag ska ju hjälpa till. Ja, du är ju lite hemskare förstås. Och gör ni inte det, alltså hjälper till alltså, så blir det ju inget spökeri i natt alls. Men vänta. Eftersom det är måndag och jag har fått den sällsynta rödsjukan, så får ni bli vikarier. Nej, vi vill vara spöken. Inte vikarier. Nej, inte vikarier. Vi ska ju spöka. Vikarier, det är sådana som jobbar istället för den som är sjuk. Ni vikarierar som spöken. Har ni förstått? Så blev Laban och Bus måndagsspöken i slottet. De drog upp i slottet med spökpappans tunga kedjor och skrammelsaker. Åh, vad de är tunga. Jag tycker det är så jobbigt att dra på kedjan. Kom så går vi in och vilar oss. De slank in i ett rum som låg bredvid köket. Där luktade det god mat. Skinkor hängde i taket och korvar på väggarna. I burkar fanns sylt.
och saftflaskor stod på led. I tunnor låg fisk. Åh, vad jag är hungrig. Laban och Bus började smaka lite. Sen smakade de på allt. De åt och de åt. Och så blev de trötta. Snart sov de lugnt och tryggt. När de äntligen vaknade blev de väldigt förvånade över att de satt och sov i skafferiet. Vi säger ingenting till pappa. De gick tillbaka ner i djupa källaren igen. Där inifrån hördes stön och ojanden. Oj, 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 vad sjuk jag är. Vad ska jag göra? Oj, oj, oj. När pojkarna kom in såg de spökpappan som stod framför spegeln. Och han var alldeles blå. Blå, som blåsippan. Himlen och sjön. Åh, titta, jag har fått blåsjukan. Titta vad det är synd om mig. Och idag är det tisdag. Vem ska spöka på tisdag om inte jag är vit och hemsk? Bus och Laban tittade på varann och suckade. Åh, vi spökade på måndagen. Det är klart att vi ska spöka på tisdagen nu när du fått blåsjukan, pappa. Då blev pappa lite lugnare och gick och la sig i sängen. Ja, ta ärtpåsarna då och skramla med dem i natt. Om ni tycker det är jobbigt med kedjor. Det är klart, ibland måste man ju förenkla spökerierna. Laban och Bus tog 4 ärtpåsar. Det är tisdag idag och då behöver vi bara spöka lite lugnt. Kom, vi går till blomsterrummet. I blomsterrummet brukade en trädgårdsmästare gå omkring och sköta blommorna. Hela dagarna gick han där och långt in på kvällarna. Men när Bus och Laban kom dit var allt tomt. Snart kommer det säkert någon som vi kan skrämma. Jag vet, vi kastar ärtpåsarna på varann. Ja, det gör vi. Här, ta den då. Här kommer den. Oj, den gick sönder. Så, den andra. Och så den tredje. Och tror du inte att den fjärde också blev förstörd? Överallt for ärtor. Hela rummet var täckt av ärtor. Pojkarna började bli trötta igen. De somnade. Och även tisdagsnatten blev en spökfri och lugn natt. På onsdagen gick pojkarna till spökmammans och spökpappans källare. Nå, gick det bra? Ärtpåsarna gick sönder. Va? Var ni så våldsamt hemska? Då såg pojkarna att pappa var alldeles gul. Gul som en citron och en måne och en banan. Du är gul, pappa. Då sprang pappa till spegeln och han blev så ledsen. Nej, det är inte sant. Och idag som det är onsdag. Och jag brukar ju ha min bästa spöknatt på onsdagarna. Titta nu. Nu har jag fått gulsjukan. Vad ska jag ta mig till? Vi får väl ta onsdagsspökerierna också då.
Men onsdagsspökerierna gick lika dåligt. Laban och Bus somnade i var sin stol framför brasan och glömde alldeles bort att skrämma folk. På torsdagen hade pappa fått grönsjukan. Han var grön som gräs och sallad och gurka. Och han var så ledsen. Torsdag. Det är fantomspökdag för mig. Lugn, pappa. Vi ska hjälpa dig. De spökade omkring i köket och slog på kastruller. Men kokerskan kom in och hon blev inte alls rädd. Vad gör ni? Ut med från köket här. På fredagen, sa Bus. Nu hoppas jag att din pappa är bra så vi slipper att spöka mer. Nej, jag har fått skärsjukan. Jag ser ut som en gris. Pappa var skär. Skär som smultronglass, en marsipangris och en nyponros. Och fredag som är den där speciella natten när jag brukar spela säckpipa. Och Laban och Bus lovade att spela säckpipa så hela slottet skulle vakna och bli rädda. För att det skulle höras bra stod de ute på en balkong. När de spelat en stund hördes applåder nerifrån gården. Där stod en hel hop skotska turister med tårar i ögonen. Åh, säckpipa, det vackraste som finns! Då blev Bus och Laban sura. Allt blev ju fel när de skulle spöka. Lördagen kom. Och pappas spöke vaknade med all världens färg över hela kroppen. Hjälp, hjälp! Nu har jag pricksjukan. Vad ska jag göra? Lördag som är spökfinalen på hela veckan. Laban och Bus, mina hemska små pojkar. Ni har varit så snälla och så duktiga hela veckan. Ta lördagsspökeriet åt pappa också, va? Kan göra det, va? Laban och Bus tog lördagsspökeriet, men det blev ingen fart på det. Fastän de släppte lös en uggla i kungens sovrum. Och ordnade korsdrag med smällande fönster. Ingen märkte något. När de steg in till pappa på söndag kväll sa Laban: hoppas att han är bra nu när det är söndag och allting. Men pappa låg mörk och dyster i sängen. Han hade blivit svart. Svart som en kolbit. Svart som ett åskmoln. Svart som natten. Titta, nu har jag fått svartsjukan. Ingen blir väl rädd för ett svart spöke heller. Svarta spöken syns ju inte på natten. Och det är så synd om mig. Finns ingen i hela världen det är så synd om som mig. Sen grät han tyst ett par svarta tårar. Svartsjukan av alltihop. Jag tycker nog att du ska söndagsspöka i alla fall. Bus och jag kan hjälpa till. Det är faktiskt ingen som är så hemsk och stor och läskig som du, lilla pappa.
säger du det? Ja, okej då, vi hjälps väl åt i natt, fast jag är egentligen alldeles för sjuk, men kom då så ska ni få se på spökerier. Spökpappan började med att ringa i tornklockan. Alla vaknade. Sen hoppade han rep med långa kedjan ända uppifrån långtrappans översta steg ända ner på golvet. Man såg bara spökpappans ögon och hörde hans hemska ljud i natten. Laban och Bus tyckte att han var jätteduktig. Heja pappa, vad du kan! Åh, vad du är hemsk. Oj, vad hemsk han är. Man blir ju riktigt rädd. När alla tre kom hem till mammas spöke kände de sig så glada. De blev så rädda, så de var så rysta av skräck. Och ögonen stod alldeles stilla på dem. Och när jag sen rasslade med mina kedjor. De drack te. Och medan pappa berättade om sina söndagsspökerier började han blekna. Först upp till. Den svarta färgen liksom rann av honom. Nedåt rann den. Och efter en liten stund var han ett vitt spöke igen. Åh, det här var en hemsk vecka. Snälla Bus, skriv upp den här veckan åt mig. Bus skrev. Måndag röd. Tisdag blå. Onsdag gul. Torsdag grön. Fredag skär. Lördag prickig. Söndag svart. Ja, den här veckan glömmer jag aldrig. Det fanns någon annan också som inte glömde den här veckan i första taget. Det var trädgårdsmästaren i blomsterrummet. Han visste ju inte att 4 ärtpåsar hade gått sönder i hans fina inomhusträdgård. Han kunde aldrig begripa varför det runt varje träd och buske slingrade sig ärtväxter. Ja, det måste vara spökeriker. Och det var det ju. Ooh.